Jaha, no du starta det här firmo. I maj 2008 startta. Ja, no är du nöjd med No, nöjd var inte väl någon gång, men kunavara. Ja. No, vad har för distrikt vann ifrån Kombedi? Hela Lasmo, Jakobstad, Essi, Krumbi, Sverige, Kukkula. Det här är väl så långt det går. Till och med från Sverige är det kundre som har varit på semester. Nå, vad har de för problem då med pedasing? För mesta så är det naturligtvis mat, men då finns det i Tokyo som ska ha serva peden. Alltså en, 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 en sådan service som är en förebyggande service, att de ska hålla i peden om de ska pedna vid sträckor. Ja. Nå, är det begränsning hur rätt får vara? Räcker det om man kommer hit med ram i elden? Hur läser det? det komma med en ram bara, och, men Det äh, var ju dyrt, om man har pengar så får jag ju laga det i Men att jag brukar rekommendera, att man tar som, en, ta som en, en gräns till var en liknande kosta som är i Kek ungefär, så man kan hitta någon eller järkan finnas begagna. Så brukar man lägga en gräns åt kunden vad som lönar sig och vad som inte lönar sig. Att han måste ju ha en gräns med. Säljer du både nya och begagna? Det går till få, både nya och begagna. Men nu är det, det här sommaren har det i ruckut i bytet begagna. Nå, no, cirka pris på en ny då? En ny rörelse till 350 till 2000 kan du få, det är bara vad, du, vad kvalitet du ska ha. Så alltså lönar det sig då till bygga upp piden eller ska man komma efter en ny? No, det är ju en kostnadsfråga att hur mycket de gamla piden till kost för att få i Så i vissa fall så lönar det inte sig inte till att upp en en gammal men nu finns det gånger att löna sig kan vara nästan som nya det gamla PED. Ja. Har du mycket kunder som svänger in så det är från ped och det de är ute Inte riktigt många Men just då kommer några problem och det är på väg förbi och det har till det som måste köras. för att de kommer sig om de ska till exempel till stan eller till svänger de in och, och får de laga. Så här som med andra ord lönsamt då vara cykelreparatör uppefter efter banan till folkrörelse. egentligen inte, inte, inte har en stor, om man tar procentuellt då kunder som kommer, så har inte de pia stor det. Men då om man tar pia liv som finns här bredvid, så där, därifrån kommer största kundkretsen. Men samma det handlar Pias biffar eller annat så kommer det in och skoda och så kommer de på de pit, det på att de har där som ska Och så läs Nå no, det här har, har du själv någon tid att ta semester om vi tänker nu på högsäsong på sommaren? Nå no, högsäsong finns inte någon riktigt stor möjlighet för någon semester. Inte. Det är nu egentligen nyteslutet. Det nu då vintern kommer så var det ju lugnare att ta tid med semester. Ja, nu no, har du någon som kan hoppa in om du riktigt vill ta ledigt en dag eller några timmar? No, jag har två pojkar som klarar av en här så de får gjort tog de ringbytare att de som som de klarar av, en av dem klarar nog till fixnavet om man måste öppna ett nav och laga i skick så. det finns möjligheter, men inte varenda dag. No, vad gör du om du får ta semester en dag? Från arbetet då? Nå no, ta peder jag en hela dagen. och det har jag gjort faktiskt i sommar då. Lätt att går en hela dag. <laughs> Hur långt är längst du har i sträck? I Eits kör så, så var det inte no riktigt långt men 73 kilometer hade jag sommar utan att stanna allting. Varifrån och vart for då? då Runda jag Lasmo sjön. Enligt tapetmätaren jag hade och så visade jag 73 kilometer. Jaha, och vad är det här för farkost? Det här är en som Rami kommer byta, enbart Rami, som det här delar jag. Och från detta så kom jag på om jag skulle laga en peda åt mig själv. Och det här, till jag började skåda priset, om man ska ha ordentlig data till entusiped. är som håller helt enkelt, som är kvalitet. Så konstaterar jag här att, Nu var det dyra PDT. Så börjar jag på således jag försöker därifrån jag tar data till få så att de ska sponsorera. Och en del då sponsorerade som till att då kom från Shimano på de bak och fram med ett självkostnadspris. Likadant här, bakväxlarna och framväxlarna kom då från ett aristell. Jag minns inte varifrån kom men, och samma sadelstolpe och sadeln och styret och tog Resten då har jag fått försöka samla ihop, en del av jag hade själv. Nu har du PIDA själv med Ato? No, Nå, nu är ju PIDA 100 kilometer med och, och det här... Det är konstaterat bara gara, så nästan för lätt. Så fast det drar lite pipo i emellan så, så far det framåt att hej inte. Hej, tog dit och har, det inte... Är det kredito som riktig tävlings har harelde Nej, inte riktigt. Det har nog idag hade kolfiber. Det här är en aluminium, alu, aluminiumlegering, eller skandium som de kallar det till. Som är grönt tunn, men att egentligen så inte på på en kolfiberram och det här. Men äh, de, har ju, de har ju lite annat på tävlingsspelan. De har ju att de, de har ju att istället. Ja, vad skiljer i de krokustyre som tävlingspedare har från det som du har? No, för det första så var det brömsa på en tävlingsped. Brömsa kommer fast här. På det här så, så är det ju och, lagt. och Det här är inte riktigt rätta ram till börja från och lägga till en tävlingsped, men ska gå. Så det här kan man kallat mig till en, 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 en det här som hundar till blandras, byracko. Är det lönsamt med pedverkstad? Om man tänker på det här trakten. Ja, nu no inte kan man ju säga att vara rik och att ha så klarar sig. Men nu skulle jag få vara lite mer som i stan att använda pedra lite mer än bara på sommaren. Ja, jag ser du har ju mycket varor i hyllorna och så det och bra service låter det ju som att det här Har du, har du allt delat som man behöver för att reparera eller laga upp en ped. att Finns allting vad man behöver göra? Det. Äh, då gäller det gäller helt vanliga pied så finns det nog man behöver för att få laga en pied, det är att vara det i frågan om. Men om du går in på, på det här dyrare pedret, vi tar tävlingspedret, så tar är det nog beställningsvaror. Men det tar inte länge heller. Egentligen följande dag så har du varor att no, är du nöjd med arbetet No, inte kan jag klaga nå, för det var mitt hobby på kvällen förr i tio år. Om man får arbeta med hobby så måste det vara helt belåtet. Det trivs mig. No, en sak som man säkert funderar så här. Uppehållningstiden är din. Uppehållningstiden är nog är lite flexibel. Jag, fyr, men nu, nu jag försöker få ordning på det jag har från nio till klockan fem på kvällen. Men möjligheten finns i, i och ta det Om man slår en signal så... Jag har glömt nära hit. Man ringer så finns det möjlighet att få mig hit.